Let's begin here. It's not in on.
hälften av alla pratar svenska. Jag har lite technical difficulties. Prata lite med jag. Jag ska prata lite. Det är något tungt alltså. Det är spelet, eller? Vi är Strange. Vi är Lusla. Många av er har varit med oss hela vår karriär för länge. Skitkul. Så jävla roligt att se så många som från Sverige, från Finland, från Polen, från Ryssland som kommer hit. Supporta. Så jävla jävla roligt. Jag vill ge en stor applåd till alla som är hitresta. Det viktigaste med Edge Day är just den faktum att idag är vår fredag och lördagkväll. När alla andra har vilken jävla vardag som helst för att supa sig fulla och fira en massa jävla skit, så har vi idag. Nykterhet är det farligaste vapnet i kampen för en revolution. Vi kan aldrig glömma detta. Är vi redo? Ja. Är vi redo? Nej, han har inte fixat. Ser du något mer av det? Nästa låt handlar om neoliberalism. Oavsett om det är i scenen eller om det är i samhället. Det finns inte tid för en massa jävla... Alla har rätt i sina jävla skitåsikter. För alla åsikter är fan inte lika väl här. Stoppa valsköten! Stopp! Nästa låt heter Liberal Suck. Oh!
Så jävla, jävla roligt att vara här. Tack för all jävla kärlek alltså. Next song is an old cover song. It has a very strong anti-racist message. If anybody knows the lyrics of this one, you come up, you help me out. Viktigaste låt. Det handlar om Palestina. Som ni kanske vet, tidigt i morse blev Kittegasa istället bordat av IDF och terrorstyrkor från den israeliska vapenmakten. Hemsidan stängdes ner, precis som det gjorde 2011. Ingen vet någonting. Vi får bara hoppas att det är ingen som har fått sätta livet till. Hjälp av det palestinska folket. Solidaritet är livsviktigt. Det här låter lite pissen med belyst. Yeah.
her. Hun er ikke den beste mann for deg i verden. Kjør, vi fortsetter vi.